Pappa började på glasbruk. Och det fanns ju en hantverkstradition där. Och sen gick han över på läderindustrin som är stor i Anderstorp framför allt. Och Gnosjöområdet där. Sen när vi flyttade till Öland så tog han med sig det och startade ett företag. Började tillverka bälten och väskor, plånböcker. Sen började han med jaktprodukter. Han hade många vänner som var jägare så det blev lite ryggsäckar och vapenremmar. På den vägen är det. Öland är ju känt för sin natur. Sitt öppna landskap och karga natur. Ja, jag hämtar mycket inspiration från omgivningen och naturen. I och med att jag jagar också så upptäcker jag ju själv vilka produkter man vill ha. Vad man behöver. När man är ute och jagar så är man ju nära naturen. Och läder är ju ändå en naturprodukt. Och man hittar ju mycket inspiration där. Det som är att våra produkter är unika är ju att vi använder ett bra material. Vegetabilgarvade skinn, fritt från krom och tungmetaller. Och att vi är noga med det vi gör. Vi håller hög kvalitet.